Konnichiwa. Eller, hej. Det ni kommer att få se och höra nu består av en samling texter som har skickats in till e-postadressen tetsudai@dramaten.se. Arigato. Jag fick ett telefonsamtal. De behöver guider till Sendai. Är du sugen? Jag tog ett snabbt samtal med min japanska hustru. Och ringde tillbaka och sa att japp, jag tar det. Mitt mission var att guida en holländsk nyhetscrew. Ja, jag skulle guida dem upp till Wakabayashiku i Sendai. Och eftersom jag visste att kärnkraftverken var körda när jag såg den första explosionen, så bestämde vi oss för att köra en lång omväg ifall det skulle gå till härdsmälta. Staden Sendai ligger på en höjd, på en kulle, så det finns en chans i världen att en tsunami skulle kunna ödelägga den. Det var alla kustbyarna som hade gått, givetvis. Vi såg ödeläggelsen på de tillfälliga läger som de hade skapat, oftast i skolor. Och träffade människor som hade de mest fantastiska överlevnadshistorierna och de mest hjärtskärande berättelserna om hur de förlorat sina nära anhöriga. Men det var inte det som slog mig mest. Det var det faktum att vi, trots allt, i Sendai lyckades sitta ett hotell. Ett så kallat lövhotell. Med vatten och el. När det inte fanns gas och el surde folk upp eldar utomhus. Och de grillade barbecue och sålde det i plastpåsar. Och sålde öl i plastmuggar. Ingen stal, inga upplopp, inga gängbildningar. Ingen hade givit upp. Alla var beredda att göra sin del. Och så är vi tillbaka vid havet för att filma vid förstörelsen. Och mitt i allt som vi ser på tv och tror är skräp, så hittar en gammal man ett fotoalbum. Han börjar berätta. Och det här var hans systers minnesalbum. Hon bodde i huset bakom hans. Vi frågar var huset låg. Och han tittar långt ut mot havet och pekar och säger 10 kilometer längre bort.
Vad är oddsen på det? Jag har inte kunnat komma i kontakt med min mamma än. Men min pappa och min syster säger att hon är i säkerhet där det finns värme, lite mat. Jag blev lättad när jag fick höra det. Mamma var hemma i huset när tsunamin kom. Hon sprang upp på övervåningen och höll sig fast i gardinen. Vattnet steg henne upp till halsen. Hon tillbringade natten på ett bord. När hon gick ut nästa dag fanns ingenting kvar. Inga hus, inga bilar, inga människor. Många grannar saknas fortfarande. Jag hoppas att allt går bra och att Tohoku snart är uppbyggt igen. Hoppas vi ses snart. Hälsningar Mashiko. Hej Mashiko. Härligt att höra ifrån dig. Jag mår bra. Jag var inte orolig för dig eftersom jag antog att du fortfarande var utomlands. I Tokyo är allt nästan som vanligt igen. Men vissa människor får fortfarande panik ibland. Min bror och hans familj är hemma igen, fast de kan inte bada så ofta. Hur har nyhetsrapporteringen från Japan varit i Sverige? Det utbröt vild panik bland utlänningarna i Japan efter jordbävningen och många reste härifrån. Sanai. I Japan är solidariteten enorm. Och att inte drabbas av panik är något du gör lika mycket för din omgivnings skull som för din egen. Jag tänker på min japanska kollega som kom till mig med sin iPhone och visade livebilder på hur vattenmassorna sköljde över hus och liv. Titta, titta. Vi som lämnade Japan drabbades av skuldkänslor. Jag åkte hem till Japan igen efter de utsatta 2 veckorna. Mina kollegor hälsade mig med stora leenden. De sa: "Welcome. We thought maybe you don't come back because of plutonium." Nu kommer snart körsbärsblomningen. Det är som Valborg ungefär. Picknick ute, vin och mat och efterlängtat värmande solsken i parkerna. Jag är nervös och förväntansfull. För första gången sedan den 11 mars ska jag tillbaka till Tokyo, till mina vänner. Och inget är som förr. Allt är nytt. Vi har blivit sambandscentral mellan vänner som befinner sig utomlands och familjemedlemmar som finns i Sendai, men som inte har internet eller kan nå ut på mobilnätet. Men för några minuter sedan så lyckades vi koppla ihop ett syskonpar genom en kombination av mobil och Skype. M ringde till oss från en tv-station i Sendai där han lyckats ta skydd. Vi var uppkopplade på Skype med min svägerska som i sin tur lyckats få tag på M:s syster via mobilen. Genom att pressa mobilerna mot 2 datorhögtalare, tusentals mil från varandra, lyckades vi låta syskonen tala med varandra. Teknikens under. Jag bestämde mig för att köpa ett par sneakers och gå hem till fots istället. Det gick fortfarande inga tåg. Det tog oss 4 timmar. Det var enormt mycket folk på gatorna som också promenerade till sina hem. Det var ingen som hade panik. Ingen som grät, ingen som skrek. Bara tystnad. Alla var på väg hemåt. Jag brukade bli lite uppspelt av att naturen gör sig påmind ibland. Men den här gången kändes det lite annorlunda. Det som brukar vara som ett smatter under fötterna hade förbytts mot en värld i sjögång. Golvet rörde sig i alla riktningar, upp och ner, i sidled, som lustiga huset ungefär på Gröna Lund. Man skulle kunna tro att ett skalv får en att bli medveten om byggnaden man befinner sig i, men istället så vidgas synfältet inifrån, väggarna försvinner
Och man blir medveten om världen runt omkring, om marken. Den rör sig. Den rör sig. Jag var ute på Facebook. Snabbt kunde jag se hur kommentarer från mina japanska vänner i Tokyo rullade in. Shaking! Have evacuated in the park now. Wow, I have never ran that fast before. Efter ett tag så blev kommentarerna mer tröstande och lugnande. I'm okay. How is everyone? Hej, jag heter Gunnar och jag har skrivit följande artikel om kärnkraft. Kärnkraften, människan och entropilagen. Bland alla konstruktioner i industrisamhället intar kärnkraften en särställning. De radioaktiva ämnena i reaktorn är så farliga för människor och annat levande att de måste hållas inneslutna både under driftstiden och all framtid vid förvaringen. Men detta strider mot entropilagens allmänna giltighet. Inom fysiken finns två viktiga naturlagar som bestämmer industrisamhällets och människans framtid. Det är de två termodynamiska huvudsatserna, där den första säger att energi inte kan tillverkas eller förstöras. Den andra, som också kallas entropilagen, anger att alla processer i universum går mot utjämning. Hög koncentration går mot lägre koncentration. Ett batteri urladdas även om vi inte använder det. Ett bildäck töms sakta på luft och flaggstänger rasar till slut ner på marken. Vattenkanaler fylls igen, mobiltelefoner går sönder. Heta objekt i universum svalnar sakta och långt in i framtiden väntar en mörk himmel. När det gäller kärnkraftens farliga radioaktivitet har den med ovanstående synsätt en egen vilja att sprida ut sig på ett eller annat sätt. Människan lever i tron att detta går att förhindra. Spridningen kan ske genom tekniska fel, olyckor, sabotagekrig, naturkatastrofer, inneslutningar som genombryts samt, kanske viktigast av allt, av orsaker vi inte kan föreställa oss idag. Döbelsmotivet. Det djupt mänskliga i detta beteende när det gäller risker beskrivs ibland med begreppet döbelsmotivet. Fältherren von Döbeln skildras i Runebergs epos Fänrik Ståls sägner. Von Döbeln var sjuk och ber sin läkare om en medicin som gör att han kan stå på benen idag men blir sjufalt värre imorgon. Här skildras hur vi vill leva i nuet utan tanke på konsekvenserna i framtiden. Det kan gälla ogenomtänkta köp på avbetalning eller att begå brott utan tanke på påföljd. När det gäller kärnkraften har vi idag svårt att undvara den och våra 20 minuter långa duschar. Vi fortsätter, även om kommande generationer kommer att drabbas sjufalt värre. Idag har det varit en solig och varm söndag från Toru. Många shoppade eller bara hängde på stan. Jag åkte rulltrappa för första gången sedan jordbävningen. Det är fortfarande många stationer och shoppingsgallerier som inte kör sina rulltrappor för att spara el. I vanliga fall bryr jag mig inte. Men idag var det trevligt att stå på de rullande stegen. Tack vare civilisationen är rulltrapporna tillbaka. Vi är väldigt tacksamma för att ni tänker på oss. Jag ska gå och lägga mig nu. Imorgon måste jag stiga upp tidigt.
när lilla Ulla och Lucia vaknar. Ska bara ta in tvätten och hoppa i säng. Disken får vänta. Barnen har lov nu. På torsdag ska vi göra en utflykt. Vi ska till en park, ha picknick, leka med några kompisar. Barnen är underbara. Det är de som hjälper mig att hålla mig lugn. P.S. En del mammor vill inte ta in eller lyssna på den information som finns. Jag tycker det är fel. Som strutsar, som gömmer huvudet i sanden vid fara. Eftersom inte skolan har lektioner om faran med kärnkraften. Vänj dig vid slumpmässighet efter ett jordskalv. Vänj dig vid mörklagda gator. Vänj dig vid brist på förnödenheter. Vänj dig vid atomhot. Jag får inte bli avtrubbad. Det är det värsta som kan hända och en förbannelse som vi dragit över oss själva. Och jag är så trött på det. Från Eva. Min dotter, hon är gift med en japan. Hon bor på den södra ön Kishio utanför Kumamoto och har 4 barn. Maria kommer till Sverige den 10/4 med anledning av att gammelmormor Ulla fyller 19 år den 11/4. 90 år. Och hon har fyllt 19. Ja. Maria åker tillbaka till Japan den 16/4. Hon har lilla Ulla med sig. De 3 andra barnen är kvar i Japan. Ja, och detta är en överraskningspresent. Jag känner mig så handikappad av allt som händer och så maktlös. Så alla initiativ är jättebra. Då gör man i alla fall något. Jag tror att Maria känner så också. Jag litar på att den informationen vi får är sanningsenlig. När man några dagar efter olyckan uppmätte värden över de normala av radioaktiva ämnen i luften i Tokyo, så sa min son att det finns mer i en banan. Ja, hur det förhåller sig med den saken vet jag inte. Media utomlands vill tydligen att vi ska oroa oss för det här med kärnkraften. För en vecka efter jordskalvet blev jag väckt av UD som säger: detta är ett viktigt meddelande från UD. Alla svenskar som befinner sig i Japan erbjuds att lämna landet på ett plan till Bangkok med avgång bla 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 till självkostnadspris. Oj, tänkte jag. Är det verkligen så allvarligt att man uppmanas lämna landet? Jag känner inte alls någon anledning till det. Dagen efter ringer man från UD igen. Denna gång finns ett plan med destination Oslo till förfogande. Jag märker inget av det så kallade kaos man skriver om i pressen utomlands. Jag blir lite sur på media i Sverige som skrämmer min familj och mina vänner där. En dam från Sveriges Radio ringde mig och frågade mig om jag märkt att folk börjar fly från Tokyo söderut. Nej, sa jag. Men däremot märker jag att folk från Fukushima har börjat fly till Tokyo för att det är tryggare där. Damen från Sveriges Radio blev nog lite besviken över att jag inte hade något mer spännande att säga. Jag får ett nytt meddelande från UD. Denna gång erbjuds inga fler resor för de som vill lämna landet. Man bara uppmanar de svenskar som bor i landet att inte besöka de drabbade områdena. Så dumt! Om jag vill jobba som volontär och hjälpa folk som befinner sig i de drabbade områdena då? Nu är det snart Japans vackraste årstid. Nu när körsbärsblommen slår ut. Jag skulle egentligen ha varit reseledare för en grupp turister från Sverige. Men den resan samt alla andra resor under våren blev inställda. Det känns trist. Men jag förstår samtidigt att man inte vill resa nu så snart efter katastrofen. Och när situationen på Fukushima kärnkraftverk fortfarande är ostabil. Mycket, mycket återstår att göra. Men med världens mest effektiva folk är Japan snart på fötter igen. Jag hoppas att turisterna snart ska komma tillbaka
För Japan är ett fantastiskt land att besöka. Nu ska vi sjunga en japansk sång. Försöka igen. Sakura, sakura, ina sakura. Alltså, du måste hitta en gemensam tonart. Texten är för sent att hitta. Ja, men, det räcker med det här. Sakura. Nej. Om du sjunger ditåt, va? Ja, jag sjunger ditåt så slipper du förstå. Sjung inte han ganska högt. Jo, jag menar det. Alltså högre tonart. Har ni sett Youtube-videon? Har ni sett Sakura. Sakura. Sakura, sakura, ima saki okuru. Väl hemma, där förresten ingenting har ramlat, så slår jag på TV:n. Och man tror inte sina ögon. Det är som att titta på en katastroffilm från Hollywood. När jag ser detta på TV så tar jag för givet att de flesta människor har tagit skydd och klarat sig eftersom de förmodligen blivit varnade i tid. Det är ju något varje japan övat på sin barnsben. Hur man ska bete sig vid en jordbävning och vid en tsunamivarning. Och då kommer nyheterna om explosionerna vid kärnkraftverket i Fukushima. Men det oroar mig inte så mycket. Nu står den japanska regeringen återigen inför en katastrof som man inte kan hantera. Men idag har vi alla våra gränsöverskridande nätverk. Vi väntar inte på regeringens tvetydiga information. Vi kan hämta information från hela världen i realtid och jämföra. Och vi kan beräkna och planera vår egen framtid. Jo, det japanska folket är smartare än regeringen. Och vi kan göra det här landet bättre. Jag tog med ett par glas för första gången sen efter jordbävningen. På TV berättade de om en... På TV berättade de om en ung mamma med två små barn. Hon befann sig i bilen med barnen när hennes man ringde och sa åt henne att springa för livet med barnen. Några minuter senare såg hon tsunamin komma emot dem. Hon ställde sig på gasen och körde som i trans. När hon kom till sans igen insåg hon att hon fortfarande befann sig i bilen. Med barnen som grät besinningslöst. Hon fick senare veta att hennes man hade omkommit. Bland hans personliga saker hittade hon en ring som var tänkt att återgälda en alla hjärtans dagpresent. Hon hade pikat honom och sagt att han inte var typen som ger presenter. Hon grät. Vi måste inte vara världens andra största ekonomi. Vi måste inte vara ett high-tech-land. Jag ser framför mig ett mer ekologiskt Japan där allt flyter lite långsammare. Japan måste inte vara samma land som det var före den 11 mars. Min brors familj är förresten okej. Hans fru och barn är i Tokyo sedan förra helgen och min bror är i Sendai för att bygga upp sin arbetsplats igen. Tack så mycket. Arigato. Hej.
Det här är ganska nyinkommet faktiskt, det här brevet. Så om ni tillåter så läser jag det också. Hej, jag heter Ryoko Sato Linder och jag kommer från Fukushima. Jag vet att det egentligen är för sent att skicka ett mejl till er, men jag skriver ändå. Min morfar och min mormors hus drabbades av tsunamin som uppstod för 4 veckor sedan. Huset spolades bort. När jag hörde nyheterna från min släkt trodde jag att det inte var sant. Huset fanns i Iwaki, som ligger ungefär 40 kilometer söder om kärnkraftverket i Fukushima. Jag var ofta där som barn och även i vuxen ålder. Och jag har många glada minnen därifrån. En gång tog min morfar med mig till kusten när jag bara var 5-6 år gammal. Han satte mig på en stor sten vid vattnet och sa till mig: "Sitt här, rör dig inte." Sedan dök han ner i havet. Efter en stund dök han upp igen och hade någonting med sig. Det var flera uni, eller sjöborrar på svenska. De sitter fast på klippor under stenar och under vattnet. Och de kan vara lite svåra att få loss om man inte är van. Han öppnade en av dessa sjöborrar och tog ut innehållet. Sen tvättade han det med havsvatten och gav det till mig. Uni är ett av de dyraste påläggen på sushi. Och många japaner älskade. Det smakade som havet självt. Nu har detta hav drabbats av radioaktivitet. Och man kan inte simma där längre. Inte fiska och inte, det man får heller, inte äta det man får heller. Vad gick fel? Vem gjorde fel? Jag som japanska, jag som boende i Fukushima har tyvärr också en del i ansvaret för denna katastrof. Vad kan jag säga till min morfar som sover i sin jord? Arigato.